har kommit en liten bit. Kanske kan hjälpa lite. Jag lutar inte så mycket. Nej, men det har så där flyttat sig, men det är inte mycket. Jag ska säga att jag var inte tuff när jag var där på sluttampen. Det var knappt så jag orkade lyfta sågen. Det är fan ta mig jävligt tungt. Den här typen av manöver. Ja. Den är jävligt jobbig. Det har börjat röra på sig. Ja, men. Så, jag inte hålla sågen där uppe längre. Nej. Det är bara svärdspetsen du jobbar med nu i sådana fall. En sekund bara. Ja, jag tar det lugnt. Om du väntar tillräckligt länge så kommer det sig själv. Det är helt stilla idag. Amen. Jag går ner och tittar till de andra så kan du fälla det här Daniel när du känner igen det sen. You will be on YouTube. Ja.
Gå undan!